Sinne. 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 Tallrik. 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 Försäljning. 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 Bakom. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Bubbla. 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 Schack. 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 Bredvid. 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 Redan. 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 Förmån. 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 Sinne. Sinne. Tallrik. Tallrik. Försäljning. Försäljning. Bakom. Bakom. Skaffa sig. Skaffa sig. Bubbla. Bubbla. Schack. Schack. Bredvid. Bredvid. Redan. Redan. Förmån. Förmån. Skall. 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 Eftersom. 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 Lugna. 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 Runt. Runt. Runt.
Runt. Säk. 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 Få. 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 Varg. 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 Förlåtelse. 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 Fjärdedel. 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 Strejk. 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 Skall. Skall. Eftersom. Eftersom. Lugna. Lugna. Runt. Runt. Säk. Säk. Få. Få. Varg. Varg. Förlåtelse. Förlåtelse. Fjärdedel. Fjärdedel. Strejk. Strejk. Huvudvärk. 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 Tyst. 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 Duktig. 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 Jord. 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 Billig. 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 Konstig. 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 Gåva. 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 Elev. Elev.
Elev. Elev. Utanför. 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 Baseball. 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 Huvudvärk. Huvudvärk. Tyst. Tyst. Duktig. Duktig. Jord. Jord. Billig. Billig. Konstig. Konstig. Gåva. Gåva. Elev. Elev. Utanför. Utanför. Baseball. Baseball. Dubbel. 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 Blod. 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 Dinosaurie. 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 Medicin. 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 Verka. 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 Andra. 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 Makt. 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 Berättelse. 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 Värdefulla. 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 Lopp. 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 Dubbel. Dubbel. Blod. Blod. Dinosaurie.
Dinosaurie. Medicin. Medicin. Verka. Verka. Andra. Andra. Makt. Makt. Berättelse. Berättelse. Värdefulla. Värdefulla. Lopp. Lopp. Försiktig. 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 Grov. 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 Ingenting. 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 Utbyta. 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 Fält. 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 Förvirra. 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 Uppskatta. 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 Förtroende. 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 Tror. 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 Motsatt. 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 Försiktig. Försiktig. Grov. Grov. Ingenting. Ingenting. Utbyta. Utbyta. Fält. Fält. Förvirra. Förvirra. Uppskatta. Uppskatta. Förtroende. Förtroende. Tror. Tror. Motsatt. Motsatt.
Innehålla. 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 Ögonblick. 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 Hata. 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 Klot. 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 Betyda. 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 Garderob. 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 Varför? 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Tvätt. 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 Jordnöt. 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 Innehålla. Innehålla. Ögonblick. Ögonblick. Hata. Hata. Klot. Klot. Betyda. Betyda. Garderob. Garderob. Varför? Varför? Skulle kunna. Skulle kunna. Tvätt. Tvätt. Jordnöt. Jordnöt. Önskar. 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 Utsökt. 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 Kasta. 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 Spridning. Spridning. Spridning.
spridning, plocka, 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 ovan, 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 basketboll, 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 trevlig, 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 krona, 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 orsak, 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 önskar, önskar, utsökt, utsökt, kasta, kasta, spridning, spridning, plocka, plocka, ovan, ovan, basketboll, basketboll, trevlig, trevlig, krona, krona, orsak, orsak, yr, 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 favorit, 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 sopa, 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 hantera, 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 tå, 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 förstå, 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 mitten, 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 låt, låt,
Låt. Låt. Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Öva. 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 Yr. Yr. Favorit. Favorit. Sopa. Sopa. Hantera. Hantera. Tå. Tå. Förstå. Förstå. Mitten. Mitten. Låt. Låt. Handla om. Handla om. Öva. Öva. Bra. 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 Slips. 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 Komisk. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Blåsa. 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 Liv. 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 Dålig. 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 Mål. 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 Olika. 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 Slät. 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 Bra. Bra. Slips. Slips. Komisk.
Komisk. Känna till. Känna till. Blåsa. Blåsa. Liv. Liv. Dålig. Dålig. Mål. Mål. Olika. Olika. Slät. Slät. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Historia. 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 Kvalitet. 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 Fröken. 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 Halv. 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 Skjuta. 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 Fly. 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 Massa. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Solig. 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 Ha kvar. Ha kvar. Historia. Historia. Kvalitet. Kvalitet. Fröken. Fröken. Halv. Halv. Skjuta. Skjuta. Fly. Fly. Massa. Massa. Om inte att göra. Om inte att göra. Solig. Solig.
känd, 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 gone, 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 gone. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Kontanter. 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 Egen. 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 Schema. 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 Riva. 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 Önskan. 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 Smärta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Känd. Känd. Gone. Gone. Tecknad serie. Tecknad serie. Kontanter. Kontanter. Egen. Egen. Schema. Schema. Riva. Riva. Önskan. Önskan. Smärta. Smärta. Stiga på. Stiga på. Aldrig. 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 Vår. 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 Inuti. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Tillräckligt.
Tillräckligt. Arg. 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 Vänta. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Generad. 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 Tillhöra. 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 Uttrycka. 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 Aldrig. Aldrig. Vår. Vår. Inuti. Inuti. Tillräckligt. Tillräckligt. Arg. Arg. Vänta. Vänta. Spela in. Spela in. Generad. Generad. Tillhöra. Tillhöra. Uttrycka. Uttrycka. Spika. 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 Dubbelt. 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 Mening. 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 För. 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 Teater. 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 Glans. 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 Ytterligare. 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 Klart. Klart.
Klart. Klart. Semester. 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 Vänlig. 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 Spika. Spika. Dubbelt. Dubbelt. Mening. Mening. För. För. Teater. Teater. Glans. Glans. Ytterligare. Ytterligare. Klart. Klart. Semester. Semester. Vänlig. Vänlig. Både. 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 Argumentera. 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 Badrum. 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 Helikopter. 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 Stånd. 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 Postkontor. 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 Examen. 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 Rymden. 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 Så. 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 Rulla. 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 Både. Både. Argumentera. Argumentera. Badrum.
Badrum. Helikopter. Helikopter. Stånd. Stånd. Postkontor. Postkontor. Examen. Examen. Rymden. Rymden. Så. Så. Rulla. Rulla. Även. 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 Kust. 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 Sur. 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 Ö. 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 Tidigt. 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 Tur. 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 Fred. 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 Datum. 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 Fjärde. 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 Ambulans. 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 Även. Även. Kust. Kust. Sur. Sur. Ö. Ö. Tidigt. Tidigt. Tur. Tur. Fred. Fred. Datum. Datum. Fjärde. Fjärde. Ambulans. Ambulans.
Välja. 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 Vissa. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Tabell. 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 Fel. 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 Snabbt. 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 Sjukhus. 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 Kinesisk. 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 Fortsätta. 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 Fyra. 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 Välja. Välja. Vissa. Vissa. Mycket liten. Mycket liten. Tabell. Tabell. Fel. Fel. Snabbt. Snabbt. Sjukhus. Sjukhus. Kinesisk. Kinesisk. Fortsätta. Fortsätta. Fyra. Fyra. Skylt. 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 Spendera. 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 Kort. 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 Intressant. Intressant. Intressant.
Intressant. Läsa. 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 Ärliga. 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 Låna. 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 Farlig. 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 Se. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Skylt. Skylt. Spendera. Spendera. Kort. Kort. Intressant. Intressant. Läsa. Läsa. Ärliga. Ärliga. Låna. Låna. Farlig. Farlig. Se. Se. Ha på sig. Ha på sig. Antingen. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Form. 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 Övergångsställe. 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 Språk. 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 Genom. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Tro. Tro.
tro, tro, tillsammans, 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 tillsammans. Kapten, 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 kapten. Antingen, antingen. Lämna tillbaka, lämna tillbaka. Form, form. Övergångsställe, övergångsställe. Språk, språk. Genom, genom. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Tro. Tro. Tillsammans. Tillsammans. Kapten. Kapten. Ängel, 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 ängel. Olja, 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 olja. Ljus, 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 ljus. Sjätte, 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 sjätte. Annorlunda, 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 annorlunda. Tjäna, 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 tjäna. Tråkig, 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 tråkig. Mellan, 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 mellan. Tidning, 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 tidning. Återställa, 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 återställa. Ängel, ängel. Olja, olja. Ljus,
ljus. Sjätte. Sjätte. Annorlunda. Annorlunda. Tjäna. Tjäna. Tråkig. Tråkig. Mellan. Mellan. Tidning. Tidning. Återställa. Återställa. Ofta. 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 Salt. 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 Användbar. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Fixera. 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 Bli. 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 Sova. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Krypa. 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 Ofta. Ofta. Salt. Salt. Användbar. Användbar. Därför att. Därför att. Delta i. Delta i. Fixera. Fixera. Bli. Bli. Sova. Sova. Reste sig. Reste sig. Krypa. Krypa.
Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Flytta. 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 Hungrig. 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 Verklig. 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 Elfte. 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 Bättre. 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 Först. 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 Tjuv. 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 Skatt. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Snälla du. Snälla du. Flytta. Flytta. Hungrig. Hungrig. Verklig. Verklig. Elfte. Elfte. Bättre. Bättre. Först. Först. Tjuv. Tjuv. Skatt. Skatt. Lägga märke till. Lägga märke till. Ganska. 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 Vad. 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 Någonstans. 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 Högt. Högt. Högt.
Högt. Dessa. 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 Respekt. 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 Mäta. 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 Mod. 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 Mest. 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 Sylt. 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 Ganska. Ganska. Vad. Vad. Någonstans. Någonstans. Högt. Högt. Dessa. Dessa. Respekt. Respekt. Mäta. Mäta. Mod. Mod. Mest. Mest. Sylt. Sylt. Måste. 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 Införa. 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 Här. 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 Åttonde. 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 Tal. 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 Ensam. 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 Marsch. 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 Skynda. Skynda.
Skynda. Skynda. Grotta. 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 Begränsa. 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 Måste. Måste. Införa. Införa. Här. Här. Åttonde. Åttonde. Tal. Tal. Ensam. Ensam. Marsch. Marsch. Skynda. Skynda. Grotta. Grotta. Begränsa. Begränsa. Förklara. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Fylla. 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 Utan. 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 Dött. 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 Högskola. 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 Svår. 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 Ge. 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 Skala. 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 Dam. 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 Förklara. Förklara. En gång. En gång. Fylla.
Fylla. Utan. Utan. Dött. Dött. Högskola. Högskola. Svår. Svår. Ge. Ge. Skala. Skala. Damm. Damm. Fruktansvärd. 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 Perfekt. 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 Om. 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 Blyg. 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 Vetenskap. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Korkad. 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 Under. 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 Spricka. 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 Sten. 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 Fruktansvärd. Fruktansvärd. Perfekt. Perfekt. Om. Om. Blyg. Blyg. Vetenskap. Vetenskap. Dela upp. Dela upp. Korkad. Korkad. Under. Under. Spricka. Spricka. Sten. Sten.
Hårkan. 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 Klättra. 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 Ung. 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 By. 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 Blockera. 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 Passera. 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 Universitet. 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 Som. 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 Vägg. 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 Förvänta. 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 Hårkan. Hårkan. Klättra. Klättra. Ung. Ung. By. By. Blockera. Blockera. Passera. Passera. Universitet. Universitet. Som. Som. Vägg. Vägg. Förvänta. Förvänta. Maj. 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 Privat. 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 Packa. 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 Räkna. Räkna. Räkna.
Räkna. Stå. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Ämne. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Granne. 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 Sådan. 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 Maj. Maj. Privat. Privat. Packa. Packa. Räkna. Räkna. Stå. Stå. I alla fall. I alla fall. Ämne. Ämne. Bortsett från. Bortsett från. Granne. Granne. Sådan. Sådan. Populär. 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 Nysa. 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 Mörk. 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 Stad. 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 Upprörd. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Oförskämd. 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 Skrika. Skrika.
Skrika. Skrika. Kära. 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 Ljuv. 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 Populär. Populär. Nysa. Nysa. Mörk. Mörk. Stad. Stad. Upprörd. Upprörd. Gifta sig. Gifta sig. Oförskämd. Oförskämd. Skrika. Skrika. Kära. Kära. Ljuv. Ljuv. Skapa. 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 Arbete. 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 Detta. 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 Behöver. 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 Ignorera. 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 Funde. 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 Svänga. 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 Choklad. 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 Vandring. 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 Storlek. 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 Skapa. Skapa. Arbete. Arbete. Detta.
detta behöver behöver ignorera ignorera funde funde svänga svänga choklad choklad vandring vandring storlek storlek rörelse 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 en vem som helst vem som helst vem som helst vem som helst spara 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 reparera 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 unge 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 växa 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 djungel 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 ingång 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 steg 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 rörelse rörelse en vem som helst. Vem som helst. Spara. Spara. Reparera. Reparera. Unge. Unge. Växa. Växa. Djungel. Djungel. Ingång. Ingång. Steg. Steg.
Rik. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Kök. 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 Publik. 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 Kommer. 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 Excitera. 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 Feber. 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 Bita. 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 Gym. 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 Bygga. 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 Rik. Rik. Ansluta sig. Ansluta sig. Kök. Kök. Publik. Publik. Kommer. Kommer. Excitera. Excitera. Feber. Feber. Bita. Bita. Gym. Gym. Bygga. Bygga. Tandverk. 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 Hammare. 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 Snart. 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 Lära. Lära. Lära.
Lära. Dikt. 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 Varje. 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 Lyssna. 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 Cirkel. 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 Tillåta. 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 Företag. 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 Tandverk. Tandverk. Hammare. Hammare. Snart. Snart. Lära. Lära. Dikt. Dikt. Varje. Varje. Lyssna. Lyssna. Cirkel. Cirkel. Tillåta. Tillåta. Företag. Företag. Någonsin. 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 Hylla. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Föredra. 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 Ordbok. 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 Problem. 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 Offentlig. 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 Klaga. Klaga.
klaga, klaga, tandkräm, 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 tung, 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 tung. Någonsin. Någonsin. Hylla. Hylla. Dela med sig. Dela med sig. Föredra. Föredra. Ordbok. Ordbok. Problem. Problem. Offentlig. Offentlig. Klaga. Klaga. Tandkräm. Tandkräm. Tung. Tung. Repa. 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 Rädd. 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 Film. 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 Skillnad. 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 Perupert. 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 Ont. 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 Maskin. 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 Traditionell. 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 Sätt. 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 Viktig. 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 Repa. Repa. Rädd. Rädd. Film.
Film. Skillnad. Skillnad. Prubert. Prubert. Ont. Ont. Maskin. Maskin. Traditionell. Traditionell. Sätt. Sätt. Viktig. Viktig. Mot. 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 Nervös. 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 Något. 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 Förlåta. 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 Pris. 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 Höja. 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 Pengar. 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 Tillförsel. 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 Näsduk. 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 Bära. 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 Mot. Mot. Nervös. Nervös. Något. Något. Förlåta. Förlåta. Pris. Pris. Höja. Höja. Pengar. Pengar. Tillförsel. Tillförsel. Näsduk. Näsduk. Bära. Bära.
Äventyr. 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 Bild. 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 Allmän. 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 Rusa. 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 Fortfarande. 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 Klass. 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 Vägra. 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 Hitta. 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 Kopia. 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 Dölj. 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 Äventyr. Äventyr. Bild. Bild. Allmän. Allmän. Rusa. Rusa. Fortfarande. Fortfarande. Klass. Klass. Vägra. Vägra. Hitta. Hitta. Kopia. Kopia. Dölj. Dölj. Flera. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Hosta. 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 Matvaror. Matvaror. Matvaror.
Matvaror. Bekväm. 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 Golv. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Dator. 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 Smak. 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 Cirkus. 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 Flera. Flera. Glömma bort. Glömma bort. Hosta. Hosta. Matvaror. Matvaror. Bekväm. Bekväm. Golv. Golv. Ha sönder. Ha sönder. Dator. Dator. Smak. Smak. Cirkus. Cirkus. Annan. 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 Omfattande. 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 Undra. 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 Vård. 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 Vaken. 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 Endast. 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 Hav. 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 Potatis. Potatis.
Potatis. Potatis. Jobb. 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 Palats. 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 Annan. Annan. Omfattande. Omfattande. Undra. Undra. Vård. Vård. Vaken. Vaken. Endast. Endast. Hav. Hav. Potatis. Potatis. Jobb. Jobb. Palats. Palats. Gräs. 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 Par. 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 Också. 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 Himmel. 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 Tunga. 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 Lyckönskan. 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 Segla. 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 Slott. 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 Högljudd. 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 Höra. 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 Gräs. Gräs. Par. Par. Också.
också. Himmel. Himmel. Tunga. Tunga. Lyckönskan. Lyckönskan. Segla. Segla. Slott. Slott. Högljudd. Högljudd. Höra. Höra. Rädsla. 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 Kram. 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 Galen. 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 Lim. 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 Vilja. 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 Ingen. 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 Kattunge. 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 Dra. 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 Strand. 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 Flitig. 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 Rädsla. Rädsla. Kram. Kram. Galen. Galen. Lim. Lim. Vilja. Vilja. Ingen. Ingen. Kattunge. Kattunge. Dra. Dra. Strand. Strand. Flitig. Flitig.
korrekt, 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 spindel, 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 säga, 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 hålla med, hålla med, hålla med, hålla med. Utländsk, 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 utländsk. Läsa, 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 läsa. Århundrade, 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 århundrade. Ingenjör, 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 ingenjör. Fasten, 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 fasten. Mirakel, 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 mirakel. Korrekt, korrekt, spindel, spindel, säga, säga, hålla med, hålla med. Utländsk, utländsk, läsa, läsa, århundrade, århundrade, ingenjör, ingenjör. Fasten, fasten, mirakel, mirakel, nämna, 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 nämna. Linje, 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 linje. Några, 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 några. Magont, magont, magont,
Magont. Bland. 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 Tryck. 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 Huvudstaden. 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 Sitta. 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 Skörda. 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 Samla. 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 Nämna. Nämna. Linje. Linje. Några. Några. Magont. Magont. Bland. Bland. Tryck. Tryck. Huvudstaden. Huvudstaden. Sitta. Sitta. Skörda. Skörda. Samla. Samla. Metall. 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 Paraply. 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 Trött. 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 Bit. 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 Föra. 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 Marknadsföra. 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 Dagligen. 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 Tur. Tur.
Tur. Tur. Burk. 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 Bad. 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 Metall. Metall. Paraply. Paraply. Trött. Trött. Bit. Bit. Föra. Föra. Marknadsföra. Marknadsföra. Dagligen. Dagligen. Tur. Tur. Burk. Burk. Bad. Bad. Sjö. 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 Olycka. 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 Vana. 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 Resa. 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 V. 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 Trubbig. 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 Låta. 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 Följ. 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 Insekt. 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 Dåtid. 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 Sjö. Sjö. Olycka. Olycka. Vana.
Vana. Resa. Resa. V. V. Trubbig. Trubbig. Låta. Låta. Följ. Följ. Insekt. Insekt. Dåtid. Dåtid.